Ja, videorecension på nya Sunwing Tool Light Aero Spring Edition. Ni har sett den förut. Nyhet. Börjar säljas om någon vecka. 10 februari ungefär tror vi kommer kunna börja skyffla ut dem. Vad har jag att säga om den här då? Börja med bladet. Den nya plasten, Kalle, vad heter den? Performance Light. Performance Light, just det. En mellanhård plast som håller hooken bra. Man får värma den lite mer än vanligt för att få till hooken. Och sen kyler man med vatten efteråt. Jag hade rekommenderat värmepistol. Cool design på bladet. Skottbra tycker jag det är. Med bra känsla. Framförallt i den här plasten tycker jag det är riktigt bra känsla. Kommer en hårdare variant till hösten som är något lättare också. Känns intressant. Jag har testat den lite. Tourlight-skaft. Det har ni testat förut. Lätt skaft med 27 flex. Funkar bra för de flesta spelartyper tycker jag. Linda. Hur snygg linda som helst. Tvåfärgad. Personligen tycker jag kanske inte att One Piece-grepp är det bästa jag vet i världen. Det är ju min fru. Men det här ligger kanske topp 200 eller någonting. Jag hade nog köpt en vanlig linda och satt på. Riktigt fin linda, topplinda. Bra grepp. Designen är ju top notch. Thomas Nord på Salming, han vet vad han gör. Så vad blir totalbetyget på den här nyheten? Ja, han får 4 av 5, tror jag, faktiskt. Ja, det är helt okej. Riktigt bra skottklubba med bra känsla och innovativ design. Och sista då, vart kan man köpa den här klubban? Bra, Kalle. Man kan köpa den på klubbhuset.eu. Från och med nu finns det en förbeställda och de går iväg kring 10 februari. Ha det bra.